Citroën. Bildelsspecialisten. Löfbergs Lila. Och Castro. Välkomna till Strängnäs Motorstadion och den tredje SM-deltävlingen i rallycross. I den tyngsta klassen, division 1, leder Per Eklund och det verkar Sören som att det är Pers år i år. Ja, Per har bra hela året här och han är duktig, han har bra ordning på sin bil och bra flyt. Och förresten, han vann ju första SM-deltävlingen i Tommelilla, plus att han leder EM. Det är ganska bra gjort faktiskt. Per utmanas i första hand i år av Kenneth Hansen som ligger tvåa i SM så här långt. Ja, Kenneth åkte bra hela SM-serien här och han ligger ju tvåa som du säger och han vann faktiskt på Knutstorp. På EM har det väl inte gått riktigt så bra, men han är på gång. Den regerande svenska mästaren heter Mikael Järnberg, men så här långt i år så har Mikael inte alls lyckats i SM. Nej, han har lite problem, tekniska problem här, och det kanske kan bero på det att han har en helt ny bil, en Ford Focus. Det tar cirka 6 månader att få ordning på sån här bil, va? Och han har, när han fungerar åker han mycket snabbt. Ett varv på Strängnäs Motorstadion tar knappt 35 sekunder. Vad säger du om banan, Sören? Ja, banan är ganska krokig och lite småbökig och besvärlig. Framförallt alternativsvängen är mycket krokig och långsam. Och den tar cirka 2,5 sekund. Men nu tycker jag vi ska ta bekanta oss lite närmare banan. Så här ser den ut. Då växer tvåan ut på asfalt. En svag vänster på grus. Ner emot asfalt igen. In i en högersväng. En lång asfalt höger. Vi ser här att den silverfärgade bilen Audin tar alternativspåret. Den blå Volvon åker den andra slingan, en svag höger. Alternativspåret är mycket långsamt. Vi ser det tar väldigt lång tid. Övre krön, ner emot en vänstersväng. Besvärligt lösgrus, svår, kraftig vänster. Upp lite grann för en backe, ner höger. En svacka som slår lite grann. Övre krön, bilarna lättar. Hög fart, bromsar ner. In på en läge växer, in i en lång asfalthöger som är mycket svår. Snabb utgång, ner mot målet, full fart, högsta växel och i mål. I den supernationella klassen gäller det att kvalificera sig till A eller B-final. Och det gör man genom att skaffa sig en så bra tid som möjligt i kvalen. En som lyckades alldeles utmärkt med den saken var Ola Stenvall i den röda Volvo S40. Han hade en bra dag idag. Absolut, han åkte mycket bra. Han är ju väldigt bra startledare. Det bara går hela vägen fram mot svängen. Det fulla tar hela tiden. Det är inget släpp. Vi ser hur bra han åker ifrån här. Den blåa Volvo 240 som väljer alternativspåret där var den killen som var allra snabbast i totalt sett under kvalen. Magnus Johansson. Magnus Johansson körde väldigt bra här och han har väldigt bra ordning. Visserligen har han till alternativspåret, så han lite efter just nu, men han åker mycket fort hela tiden. Så att han visar vad han kan. Det lyfter ordentligt över gruppen där, Sören. Ja, det är lite problem på den där gruppen. För jag slår och bökar i fjädring och styrning och allting. Får så riktiga smällar där, så det kan hända vad som helst. Håkan Kristiansson fick känna på den saken. Oj. Det var inte bra det där. Det slog och styrstav och höger fram här, så han tappar total styrning här och det kommer inte att gå länge. Körns motorförenings Håkan Kristiansson försvann på det viset. Här kommer Stanley Gunnarsson i den gröngula 240. Jajamän, och det är full fart också där. Vi ser hur de väljer förarna olika. En del vill ha tidsspåren eller åker andra. Och vi ser det blir trångt här, väldigt trångt. Men det går precis på millimetern. Det är trångt hela tiden. Ola Stenvall är det här som jagar Magnus Johansson. Ja, han har fått bete på honom nu. Och nu laddar han frenetiskt därför. Här ser vi hur det slänger bilen över krönet. In i den svåra översvängen. Växlar ner och drar sig bara brakrömmet. Magnus Johansson i mål i segrar för Ola Stenvall som ändå var ganska nöjd med sin andra plats. Mycket nöjd. Fler kval hitifrån den supernationella klassen. Det är fruktansvärt jätteintressant att vi ser att det är jämnt in i första sväng här. De två BMW-förarna fick problem här. Magnus Krokström i den orangea BMW:n försvann ut till höger. Jens Lundqvist ut till vänster. Det är stående i sanden. Nej, man, det kommer han inte löst. Det är redan hit förstört. Men Jens Lundqvist fick revansch ett par hit senare. Här har han innespåret längst ut till höger. Mycket bra start här. Det är verkligen trångt likadant här. Vi ser hur han klubbar här. Bilen stöter emot och en del tar på sidan på banan. Och det är fullt överallt. Men just Jens Lundqvist och Per Berglund tog nytta av den situationen. Även Christer Johansson hänger på bra på en tredje plats.
verkligen bra här, och det är en tuff trio det här. Det har gått mycket bra här. Vi ser hur tätt de åker in till staketerna för att få det perfekta spåret ut. På det hoppiga stället här och se över krönet. När bilarna lättar. Efter de tre kommer Ingmar Björn som vann den första deltävlingen nere i Tommelilla. Ingmar kör också bra här, men han har inte riktigt fått till det idag. Så ska vi titta på några kval hit ifrån den tyngsta klassen, Division 1. Och där gick det minst sagt hettigt. Ja, Morgan Antonsson har ju kört Saab här och han har gjort mycket bra start hela dagen. Men han har lite problem med bilen. Han får inte till fjädringen. Bilen är hård, han är svårkört. Och så fick han riktigt stora problem. Aj. Där är det färdigt. Det brinner rejält i bilen. Han måste skynda sig ut. Vad var det som hände? Ja, det var en sprucken bränsletank som antändes av turbohettan där som det sprutar bensin på. Så det ser inte bra ut för det. Morgan Antonsson tog slut redan under kvalen, tyvärr. Vi fick inte se honom varken i B-final eller i A-final. Han har ju överraskat med sin nya Saab annars. Han har mycket bra här och han har varit otroligt startsnabb den här killen. Han är kanske startsnabbast åt alla i den här klassen. Ändå har han haft mycket problem med sin fjädring. Ja, han får inte till fjädringbilen. Han är alldeles för tufft. Per Eklund kör också en Saab 9-3, men han har en helt annan kontroll på bilen. Jajamän, och han har en helt annan fjädring framförallt och kanske hela bränslerör. Han var i en tuff kamp med Kenneth Hansen, det ser vi här. Per Eklund jagar Hansen och tar sig med nästan förbi när det gör han ändå inte. Nej, det är lite trångt här och vi ser ju både Hansen och Eklund. De är ju duktiga chaufförer bägge två. De har det idealspåret. Vi ser det tufft hela vägen här, va? Vi ser där Kenneth gör en lite kraftig inbrasning för det idealspåret som då blir alternativspåret här ner där och Eklund åker ytterspår. Nu gäller det för Kenneth. Jaha, här går de där, ja. Kenneth har ingen chans att svara här, som hade det snabbare spåret ut. Absolut, kurva. Vi ser här att han ger sig inte, Kenneth. Han flyger, hoppar och studsar och det är verkligen att ha tappat på den. Han ser lite understyrt, sen sladdar han lite mycket och det räcker inte fram riktigt. Eklund i mål före Kenneth Hansen. Hansen som också var involverad i en tuff kamp med Mikael Jernberg. Det har en tuff kamp hela vägen här och vi ser här Jernberg leder knappt före. För Hansen här i svängen. Vi ser hur tajt och fint de kör bägge två. Det är ganska identiskt med när Per Eklund och Kenneth fightades här förut över krönorna. Så tidigare att Jernberg hade lite problem med bilen, men nu verkar han ha fått ordning på den. Ja, men det ser riktigt ut så i svängen, för han kommer ut för mycket i lösgruset där och får inte fäste på hans flix. Och då automatiskt blir han efter direkt. Vi ser vilken kraftig grusbrut det är. Vi ser att Kenneth åker hårt, han laddar. Nu går Jernberg in på alternativspåret som är väldigt långsamt. Det gäller att få ett bra flyt, lugnt och fint in. Hög växel och bra drift ut. Det är så viktigt, otroligt viktigt här i det långsamma partiet. Så Mikael på ett bra sätt tycker du? Absolut, han gjorde mycket bra där tycker jag. Det. Vi ser nu, ja, Hansen tar in i spåret nu, eller alternativspåret. Vi får se om han kan göra lika bra. Hittills går det bra. In mot höger. Kommer ut lite långt, det fastnar lite på vallen. Och det betyder då att Jernberg går förbi, knappt förbi. Kommer man ifrån originalspåret så har man en snabbare väg in i sista kurvan. Dessutom går det mer rakt på. Jajamän, och det går mycket snabbare över. Vi ser hur bilar är ganska jämna, både i fjädring och allt. Det flyger och hoppar och studsar hela tiden. Mikael Jernberg tog sin mål före Kenneth Hansen i det här kvalhittet. B-final i den supernationella klassen. Där Stanley Gunnarsson, Per Anders Johansson, Jake Velin, Jan Christer Nilsson, KG Lindqvist och Christer Johansson skulle kämpa om en plats i A-finalen. Bäst av de här sex direkt kvalificerat till A-final. Bra start här av Christer Johansson. Ja, han startar bra förut. En gammal svensk mästare. Han var svensk mästare 78-79 och jag syns att han har mästerfaktorna kvar ännu. Perra ligger tvåa här och ska se vilken välja. Ja, Perra väljer alternativspåret här och vi ska se nu vad det kan innebära i slutet. Perra och Jan Christer Nilsson tappar placeringar. Det innebär att Christer Johansson får en ganska ordentlig lucka före finnen Jake Velin och Stanley Gunnarsson i den blå gula Volvo 240. Hela det här fältet var hopp mycket bra hela dagen här och det är verkligen potenta chaufförer samtliga här. Och finnen har inte varit dålig, han har varit bra med hela tiden, men han är ju en liten buse.
sist där Kåge Lindqvist. Christer Johansson är bränt i lucka och sen har vi då Jake Velin som väljer alternativspåret redan på det andra varvet. Ja, det gör han, och det är ju för att försöka komma i kapp eller komma ifrån och få en lucka i det hela. Vi ser här hur trångt det är i svängarna och han kommer ut lite och tappar lite grann där. Så nu är det Perra som tar andra platsen och här blir det trångt in. Det är Christer Nilsson snurrar på kör utav Kåge Lindqvist. Där är John Christer Nilsson borta från alla drömmar om en eventuell A-final. Det försvann den, ja. Men kampen går vidare. Jake Velin har fått en ordentlig tryckare på vänster framskärm, ja, även höger. Jajamän, och det ser inte bra ut det här. Det här är kampen om andra platsen med Perra Johansson och Stanley Gunnarsson. Ja, de har verkligen en fight kan man säga. Det går skärm i skärm hela tiden här och de hoppar och kör och försöker hitta luckor. Det handlar naturligtvis om SM-poäng, men A-finalplatsen den tar Christer Johansson, Strängnäs hemmaförare som han är. Finallag så i den supernationella klassen där bilarna har fri trimning. De är tvåhjulsdrivna, får inte ha någon turbo, men uppbådar ändå drygt 300 hästkrafter. De sex som skulle göra upp var Magnus Johansson, Per Berglund, Jens Lundqvist, Ola Stenvall, Ingmar Björn och Sir Christer Johansson som ju tog sig till A-final via B-final. I startspår närmast kameran, Jens Lundqvist i BMW. Där utanför Per Berglund i den vita Volvo 240. Mycket bra jämn start här. Alla bilarna är ganska lika hela vägen. Oj, det blir trångt in i svängen. Jens Lundqvist snabbast iväg. Christer Johansson i den silverfärgade S40 dansar ut ordentligt. Kommer ut där och väljer naturligtvis alternativspår. Helt riktigt när han kom sist i svängen. Fick en riktig turn där. Vi ser hur trångt och jämnt det är hela tiden. Magnus Johansson tog också alternativspåret direkt. Per Berglund jagar Jens Lundqvist i täten. Ja, Per Berglund har kört bra hela dagen, det är väl lite rockig idag här. Han åkte mycket bra här sen han fick Jake Berlins moder i sin bil. På tredje plats Ola Stenvall, sen följer Ingmar Björn, Magnus Johansson och just nu sist Christer Johansson. Men det är fortfarande tätt och jämnt. Mycket jämnt här och vi ser hur alla de kör allt vad de kan här. Sladdar och ryker och far. Det är väldigt viktigt att välja det här spåret. Och de tre första här, nu är Ingmar Björn som tar alternativspåret här med sin S40. Han åkte väldigt bra. Faktiskt, han vann ju en SM-tävling här, men det har inte gått riktigt så det är jättebra. De tre sista förarna alla har varit inne i alternativspåret. De tre främsta har det kvar nu när de är ute på det andra varvet. Snart avklarat. Jens Lundqvist leder före Per Berglund och så Ola Stenvall i den röda Volvo S40. Mycket jämnt. Vi ser här, du åker som ryker blott av sina däck. Och där hoppar och studsar banan lite dålig längst bort där. Och det gäller att få rätt spår, annars så får man en stopplad. Hur fort går det här på raka? Cirka 150 km innan kommer in i högersvängen. En lång högersväng här. Nu ska vi se då. Stenvall väljer alternativspåret. Jajamän, vad kan det bli? Hinner han fatta, gör han inte. Utan... risk att han tappar placeringar här. Christer Johansson jagar Magnus Johansson. Här kommer Stenvall upp och här får han sin ordentlig tryckare av Christer Johansson. Jajamän, det snurrar han runt och det var inte bra det där. Och det gör att fältet försvinner iväg. Trångt efter utgången av alternativspåret. Det fick Ola Stenvall känna på. Jens Lundqvist och Per Berglund fick ju en extra lucka. Thomas Magnus Johansson där bakom. Slutkört för Ola Stenvall. Vi åker istället med Per Berglund. Tuff kamp med Magnus Johansson. Det här har lite problem. Kommer inte ut riktigt men kommer iväg bra. Det kommer Magnus på insidan. Men Per bromsar hårt. Välter en annan spår. Kommer in på insidan och passerar väl. Ja, det gör han. Han gjorde det precis efter Ola Stenvalls parkering. Och klarar därmed... gulflaggen. Ja, det var precis på gränsen. Jens Lundqvist har en ordentlig lucka nu. Och den behöver han ju, för han har ju fortfarande alternativspåret kvar att ta. Men det här ser ju betryggande ut. Mycket bra. Vi ser hur hans BMW sitter väldigt bra på vägen. Han hoppar lite grann, men han har bra ordning på det där. Så att det ser bra ut för honom. Trångt mellan andra, tredje och fjärde plats. Det handlar om Per Berglund. Det handlar om Magnus Johansson. Det handlar om Christer Johansson. Han kör väldigt snyggt här. Det syns BMW. En bra bit i bilen, bra väghållning och mycket fin rak körning över krön. Korrekta hjulvinklar och så vidare. Överhuvudtaget har de ett väldigt bra fäste på asfalten idag. Absolut. Asfalten är väldigt sträv. Men det går åt mycket däck, men det är mindre betydelse. Vi ser hur fint han matchar bilen. Viker upp en lite grann före kurvan. Han lägger in bilen perfekt. Jens Lundqvist tar nu alternativspåret och han har ju god marginal till andra platsen som innehas just nu av Per Berglund. Här jagas han av Magnus Johansson. Nu vill Magnus vara med och leka här, så Berglund söker. Nu är det tufft, det är trångt.
minsta lilla fel här så är det vips förbi en ny konkurrent. Christer Johansson också bra med just nu på en fjärde plats. Högersvängen har varit problem hela dagen för alla förare, men det går han i mål. Jens Lundqvist vinner efter 6 körarvarv. Han gör det före Per Berglund och Magnus Johansson. Starten viktig naturligtvis. Ja, vi ser här att bilen lyfter till vid starten och ettan fort in med tvåan innan han kom grus och in mot gruset. Då gäller det verkligen. Vi ser hur det trycker skjuts från alla håll. Jens Lundqvist tog starten trots att han hade startspår nummer 1. Det har inte varit det bästa tidigare under dagen. Absolut inte, men han har väldigt bra. Bilen sitter bra i starten. Han kommer bra iväg och har ganska mycket hästkrafter. Jokkmokks MC kör Jens Lundqvist för som vinner i Strängnäs. Tackar så mycket. Vad säger du om loppet? Ja, helt kanon. Jag gick helt över det. Jag gick hela vägen. Alltså. Det var ju inga problem någonstans. Så här slutade finalen. Lundqvist vann ju före Per Berglund, Magnus Johansson, Christer Johansson, Ingmar Björn och så Ola Stenvall som inte gick i mål. Totalt sett leder Jens Lundqvist SM på 25 poäng. Ingmar Björn är tvåa på 23, samma poäng som Magnus Johansson. Christian Gertsson, Christer Johansson och Mikael Stark följer därefter. Så fokuserar vi på division 1. Det handlar om B-final med följande 4 förare på startlinjen. P.O. Davidsson, Thomas Andersson, Anna Hane och Dan Rallykalle Andersson. Här går starten. Ja, vi ser starten här. Och Anna sticker iväg bra på innen där. Kommer förbi. Mycket snabbt gjort. Kommer in i första svängen. Leder. Dan Andersson, Rallykalle Hane väljer alternativspåret direkt. Ja, det var lite tufft det. Hon hade ledning kanske, hon skulle ha gjort en lucka först. Men hon väljer alternativspåret, får se vad det kan gå med det. Från första plats till sista plats får också släppa Thomas Andersson bakom sig. Ja, hon var lite snäll mot Thomas, men det är kappas första till sista plats. Dan Andersson i ledning istället för P.O. Davidsson, Thomas Andersson och så då Anna Hane. Så nu har hon ju problem, för hon får ju ordentligt lucka fram till täten, Rallykalle. Ja, det blir för stor lucka här och slår varit förbi tidigare här, va? Men nu jobbar upp på här och vi ser ju att de här omgjorda för detta grupp 1-bilarna går ganska bra, va? P.O. Davidsson tar alternativböjen. Anna Hane har tagit sig förbi Thomas Andersson. Nu blir det tufft i utgången av kurvan här. Hane på innen. Nu klarar hon väl där. Ja, det gör hon. Ja, men det ser vi att han kommer för långt. Ah! Det kommer ut lite grann, men har fixat igen. Vi fick en bättre acceleration och kommer ifrån Pio. Samtidigt som Pio får problem. Ja, punktering av Dan på höger framhjul tror jag det. Pio borta. Hane jagar nu närmast Dan Andersson. Men Dan har ett väldigt bra försprång här och har han 2,5-3 sekunder här för alternativspåret, då fixar han det här, va? Dan Andersson tar alternativspåret och han har ju en ordentlig lucka ner till Anna Hane, och det där ska inte vara några problem för Rallykalle att hålla undan. Nej, han har ganska bra lucka här. De har eldat på sina gamla grupp 1-bilar ganska bra. Dan Andersson och P.O. Davidsson. Ja, det går bra faktiskt. Speciellt i start tycker de är väldigt snabba. Visserligen har det större restriktioner än vi hade förut, men det är i alla fall bra gjort, va? Och det är klart, jag har inte riktiga växellådor, men det går ju bra i alla fall här. Dan Andersson vinner B-finalen och kvalificerar sig till A-final. Finallags i division 1, där vi har fyrhjulsdrivna bilar med turboladdade motorer. Trimningen är fri och 600 hästkrafter och mer därtill emellanåt. De 6 som gör upp i finalen är Per Eklund, Kenneth Hansen, Mikael Järnberg, Lasse Sällström, Lars Larsson och Anna Hane. För Dan Andersson fick inte sin finalplats trots allt. Ja, jag undrar om det bara, jag tror det bara är tävlingsledaren själv som fattar vad de menar, men det är på det viset att jag kunde inte köra första omgången. Andra omgången hade jag punkterat, men tog mig runt och blev flaggad precis i samband, men jag blev varvad. Så det innebär alltså konkret att i rallycross får du inte bli varvad, får du bli diskad. Det är vad de har sagt till mig här nu. Och sen gick jag in i B-finalen som sista man. Jag har inte petat ut dem för B-final, för vi har inte ens fullt startfält. Och nu diskar de mig från vinsten i B-finalen för att de
ansåg att jag blev varvad rättare sagt i andra omgången. Så i rallycross från mig nu får du inte lov att bli varvad, då är du ute ur tävlingen. Det är så sjukt så att man det är slut med det här nu. Reglerna måste klargöras, för det finns alldeles för mycket hårklyveripunkter i reglerna som det är idag. Det måste alltså till en väldigt uppdatering av det här reglementet vi har. Nu är det lite olyckligt. Vi har haft det fjärde utgåvan på reglementet i år, va? Och jag måste säga, jag tycker det är svårt att hänga med i alla papperssvängar. Nu har ni kommit ut med ett nytt reglemente 4 gånger den här säsongen. Är inte det åtminstone 3 gånger för mycket? Det kan man ju naturligtvis tycka, va? Och önskvärt var att vi bara kommit ut med ett. Och ibland är det väl så att man måste ändra om någonting är fel, och vi har väl ändrat när någonting var fel. Vi står för de sakerna vi har gjort, och vi tar den kritiken som vi får. Efter allt tjabbel så blev det i alla fall final i den här klassen, och här går starten. Ja, mycket bra start. Mikael Järnfeldt har startat för Ken. Ja, det gör han. Tar start för Kenneth. Kenneth är 2, Per 3. Och vi har Lasse 4 där, och Lasse väljer direkt alternativspåret. Lasse Sällström som följs av Lasse Larsson i Audin, den silverfärgade. Då får de väl även Anna Hane bakom sig. Tätt är det här i täten mellan Järnberg, Hansen och Eklund. Jajamän, det är tufft. Det är varenda meter där. Det finns inte en lucka att hämta. Det flyts och hoppas och stusser, och det är lite löslut där. Väldigt lurigt efter den där hoppet faktiskt, den högersvängen som kommer. Sällström, Hane och Lasse Larsson. Och de tre täten är ju de som det mesta kretsat kring. De tre som också leder EM just nu. Jajamän, det är tufft där, och alla de kan varandras skrivningsdäv. Det går verkligen bra, och det är ingen för dem som brukar göra misstag, men det är bara fullt hela tiden och rätt spår. Eklund, Hansen, Järnberg, så är ställningen i EM. Här är det Järnberg för Hansen och Eklund, men där glider Järnberg inte långt. Inte bra, han kom ut för långt där, det kan vara ödesdigert, men det går bra. Han fixar det där. Kenneth är på betet. Kenneth är verkligen på betet, och här blir det trångt. Här blir det trångt, och han får en liten smäll där, Kenneth, så han åker ut i kanten. Det kommer in, skjuter ut Järnberg, kommer ut efter Kenneth här och är tvåa. Och ser de där situationen, gick allting schysst till där? Ja, det är svårt att säga det här, men det måste domaren avgöra. Hur som helst så får i alla fall Kenneth Hansen en lucka, och nu väljer både Per Eklund och Mikael Järnberg att ta alternativspåret. Då ska vi se om de kan hålla undan för Lasse Sällström som kommer bakifrån här som en kanon. Nej, det gör de inte. Sällström upp som tvåa. Ja, Eklund är och jag var här bakom här. Han kom lite för dåligt runt den alternativsvängen, så Sällström kom förbi. Flyger över krönet, försöker få hitta det på Per, så han kom förbi Sällström. Men jag tror inte han grejer i första läget här. Sällström 2 alltså. Kenneth Hansen har ju fått en ganska ordentlig lucka. Räcker den här luckan för att behålla ledningen efter en alternativsväng? Ja, men inte han gör ett misstag i alternativsväng. Det är svårt. Högern där ni ser han kommer in nu, det är väldigt svårt att få ett bra spår ut. Men där åker han bra, Kenneth, och han får ett bra driv ut. Ja, visst. Här håller han undan Kenneth Hansen för Sällström, Eklund och Järnberg på fjärde plats. Och så har Lasse Larsson också hittat upp till femteplatsen, passerat Anna Hane. Det är jämnt och trångt hela vägen här, och den här svängen som vi åker nu är väldigt svår. Vi ser Per Eklunds bil tippar upp, det slår lite i banan, och det gäller att ta rätt på det. 4 varv avklarade av de 6 som finalen består utav. Och nu har samtliga förare använt sig av alternativspåret. Nu gäller det bara att hålla undan för Kenneth Hansen, men det blir tufft här. Ja, det blir tufft, och framförallt så vet vi sen kvarna här att däcken blir väldigt varma. För den asfalten lite på väldigt hårt på däckerna, och det gäller att få däck som inte är för varma i mål. Det kan hända mycket på väghållningen. Kenneth har i alla fall en liten lucka jämnare då mellan andra och tredje platsen, och det är alltså Lasse Sällström med den gula fåren och Per Eklund i Saben som kampas om den. Micke Järnberg med på en fjärde plats också. Ja, Järnberg försöker stöta här på Eklund, men det är svårt att ta in det. Jag pratade med dem förut, det finns ingen riktig lucka att hitta. Det är att bromsa förbi eller nu gör misstaget över krönet, flyga förbi på krönet. Sista varvet nu. Hansen i ledning, och han har en lucka. Det är jämnare här bak. Mikael Järnberg är det som åker med, som jagar Per Eklund. Ja, vi ser här hur bilarna går lite ofta. En del ställen går han ifrån, en del går han efter, så att det är svårt. Sista kurvan då för Kenneth Hansen. Ingenting ska vi kunna stoppa honom. Nej, det gör det inte heller. Han vinner före Lasse Sällström, Per Eklund och Mikael Järnberg. Det är Kenneth Hansen i ledningen. Grattis, Kenneth. Tack så mycket. Vilket lopp. Ja, det var tufft det var det. Micke hade ju en miss där på andra varvet, tror jag det var. Och
Sen tänkte jag skulle flyga förbi, men sen fick jag en smäll och vi gick ju på varsin sida om banan i princip. Och jag trodde inte att det skulle hålla. Och mycket riktigt så försvann faktiskt hälften av bromsarna. Så pedalen tog i bort hela tiden efter det. För jag tänkte det här kommer inte gå då. Men jag valde att gå in på alternativspåret omedelbart för att ha den ledning jag hade. Och det lyckades ju, men det var spännande det var det för min egen del. För att utan bromsar är det inte kul. I kurvan här borta passerade du Mikael Jernberg. Berätta om den sekvensen. Ja, Micke hade innerspår och Kenneth går fan i åker på banan och på helt insida banan. Så han ska ju absolut vara utesluten annars. Det sa han på förarmötet. Åker vi på insida banan då är det klart. Men jag har inte sett någon flagga än. Vi får väl se var det går. Kommer du lämna in någon protest? Nej, ska jag inte behöva protestera på självklara saker. Vi ska ju åka på banan. Jag såg att jag åkte ju efter. Han vrep helt innanför med hela bilen. Då tog han ju självklart Micke. Så tog jag Micke också. Men jag åker ju på banan i alla fall. Där vi ska åka. Men domarna höll inte med Per Eklund. Det blev Kenneth Hansen som vann. Han gjorde det före Lasse Sällström och Eklund. Mikael Jernberg 4, Lasse Larsson 5 och Anna Hane. I totalen i SM så övertar nu Kenneth Hansen ledningen 38,5 poäng före Per Eklund. Sällström och Lasse Larsson båda på 25 poäng. Mikael Jernberg 5 och Morgan Antonsson 6. Dagens båda segrare till vänster Kenneth Hansen i den tyngsta klassen division 1, till höger Jens Lundqvist som vann i den supernationella klassen. Dessa och alla de andra i det här gänget träffar ni nästa gång på högsta banan i Haninge den 15 augusti. Vi hälsar er varmt välkomna tillbaka då och tackar för den här gången. Rallycrossen.